Kan du utveckla det lite? Utveckla. En varg. En. Stöter. En varg. En varg stöter upp med en varg från ett annat, en annan flock. De bråkar, det är självklart. De litar inte på varandra. Först så kallar Johanna mig för rasist. Och sen nu så kallar hon mig för Hitler också. Jag tycker inte att det är riktigt okej. Han gör ju bara det här för att provocera. Rasmus, gör du det? Nej, men sluta då, snälla. Va? Men det är ju jättebra att du har åsikt, men vi släpper det här nu. Va? Johanna. Rasmus. Vet du vad som är så, så sorgligt med dig, Johanna? Det som är så sorgligt med dig, Johanna, det är att du är så otroligt inskränkt och... Rasmus! Och att du faktiskt inte förstår... Sätt dig ner! Hörde du vad jag sa? Det där är att gå för långt, fattar du? Sätt dig ner! Eller gå ut! Gå ut härifrån! Ja, jag ska gå ut. Jävla hora!